Jag hade uppskattat otroligt mycket om just du la din röst på mig, ifall du gillar mig. Tack så mycket. Tjena allihopa, detta är Ulle här och jag ser väldigt trött ut och väldigt död ut. Det kan vara för att jag är nyvaken. Så, ja. Men i alla fall, idag ska vi ta en 100k wager mot Cactufy. Jag tror han heter så Cactufy. Cactusskydd. Och jag hade aldrig sett hans kanal innan han skrev till mig på Twitter, men jag prenumererar på honom direkt på hans YouTube-kanal. Jag kommer ha hans YouTube-kanal där nere i beskrivningen. Riktigt skön snubbe faktiskt, en glad prick. Så gå in och prenumerera på honom om ni inte redan vet vem det är. Så ja, det finns stort sett inte mycket mer att säga, som jag säger i alla videos. Och ja, vi hade tänkt att vinna. Men det jag kommer göra nu är att jag kommer skicka en invite till honom. Så ja, här är mitt lag. Ni vet hur det ser ut. Jag vill att han ska se mina stats. Som ni ser, 90 anfall, 86 mittfält och 85 försvar. 100k on the line. Nu kör vi. Okej, rätt in. Rätt in. Ska vi se vad han har för lag. Oh shit. Men nu kör vi rätt in. Men nu spelar vi som det är vilken annan match som helst. För annars så blir jag nervös som fan. Så nu kör vi. Har vi? Bra. Bra, Ronaldo. Bra boll. Kom igen. Oh, okej. Bra brytning. Fan vad gitt. Har vi här Neymar. Aj. Kunde väl bara ett bättre, va? Messi till Ronaldo. Som failar. Aha. Vad fan var det för pass? Att den gick fram, det är ju skandal. Oh shit. Ja, det är inte bra. Ah, tack för den. Tack för den. Another one. Nej, skärp dig. Slår den på name. Ronaldo. Han är offside, ja. Fan också. Lite av Ronaldo, för det är ingen annan som kan nicka. Kom igen, Pogba. Oh! Hade han inte fått foten där, då hade det stått 1-0 nu. Fan med. Nej. Nej. Jag gjorde ju bort mig totalt, så den kunde han ju gått missat. Oh, du. Facebook. Hepp. Ja, 1-0 nu. Jag skulle nog ha ett frispark där innan, men vad fan var det? Nu då. Snälla. Nej. Skulle gärna vilja se statsen. Nej, statsen ljuger. De ljuger. Hur fan är det möjligt? Vi inleder denna matchen med ett fucking ribbskott. Nu då, Ronaldo. Fan. Ja. Hur fan ledde den till han? Ja, men vad fan är det som händer? Vad fan är det som händer? Jag fattar ingenting. Vi ska väl i alla fall få in ett mål. Annars är det helt otroligt. Ja. Gå nu, Messi, snälla. Nej. Du skämtar dig för fan. Nu, Iniesta. Nej. Ronaldo. Vad fan? Vad är det för pass? Alltså, fråga mig inte vad fan det är som händer. Titta, han... fan. Detta kommer gå ett helvete. Vinden, Ronaldo. Vinden! Åh, fan! Jag blir så jävla frustrerad. Så det... ja, han har ju vunnit nu. Hur fan kan jag förlora en sån här match? Ja, men... domaren kan väl ge mig ett försök till. Jävla skit. Vad ska vi ta en double or nothing mot honom? Jag tycker vi gör det. Tycker jag absolut vi gör. Så jag kontaktar honom direkt.